Ja, och i uppgift 15 ska vi inte härleda men åtminstone visa en trigonometrisk identitet. Vi ska visa att sinus 2x genom 2 cos x är detsamma som sinus x för alla x där uttrycken är definierade. Vi kan ju börja med att fundera på det där tillägget där uttrycken är definierade. Sinus 2x är ju definierat för alla värden på x. Liksom sinus x och liksom cosinus x. Så högerledet är alltså definierat för alla x. Vänsterledet kommer inte att vara definierat för alla x därför att cosinus x kan ibland bli 0. Och då är den ju inte definierad. Det är egentligen ingenting vi behöver ta speciellt mycket hänsyn till i det här fallet. Utan vi gör som vi brukar och tänker oss att vi utgår från något av de här leden. Och ser om vi kan skriva om det ledet med hjälp av de trigonometriska identiteterna som vi har i vår formelsamling. Så den kan ju vara bra att ha till hands då och se finns det någonting vi kan skriva om med hjälp av någon formel som finns här. Men vi börjar som sagt med att fundera på vilket utav leden här är det vi ska försöka skriva om. Och tumregeln säger ju att det mest komplicerade ledet, det mest komplicerade uttrycket brukar vara det som är lämpligast att börja med. Och det är ju ganska tydligt för att vänsterledet är mer komplicerat än högerledet. Så vi skriver här då att vänsterledet i vår troliga identitet ser ut som sinus 2x dividerat med 2 gånger cosinus x. Och då kan vi börja söka i formelbladet om det är någonting här som går att skriva om på något enkelt sätt. Och jag skulle tipsa om sinus 2x som ett uttryck då som finns med här. Som vi säger att vi skriver om med något vi kallar för formeln för dubbla vinkeln. Där vi alltså kan byta ut det mot 2 gånger sinus v gånger cosinus v om det hade stått ett v där. I vårt fall står det ett x, så jag skriver alltså 2 gånger sinus x gånger cosinus x i vår täljare. Och i nämnaren så tänker jag faktiskt inte göra någonting alls. Och jag ser att det här föll ganska väl ut. Eftersom nu ser jag att min täljare består av 1, 2, 3 faktorer. Och min nämnare består av 2 stycken faktorer. Varav båda faktorerna i nämnaren faktiskt finns med som faktorer i täljaren också. Så tvåan här kan jag alltså stryka eftersom jag får ta bort gemensamma faktorer i täljare och nämnare av ett bråk. Och på samma sätt kan jag stryka cosinus x då. Och det är egentligen här som den här tillägget att uttrycken är definierade får någon betydelse. Därför att när jag stryker cosinus x och cosinus x på det här viset så handlar det ju på sätt och vis om att jag utför en division av med cosinus x. Och det får jag ju egentligen inte göra om cosinus x är lika med 0. Så ursprungsuttrycket är inte definierat för de vinklar x där cosinusvärdet är 0. Det vill säga till exempel 90 grader och 270 grader, alla som ligger på y-axeln då i enhetscirkeln. Så att när jag gör den här divisionen då går det ju inte att göra den för dem, men de värden är så egentligen redan från början då bortplockade från proceduren här. Så det är helt enkelt så att det jag kommer fram till här det är att det där uttrycket går att skriva om till en ensam sinus x så länge x nu då inte är något av de här förbjudna värdena. Och här ser vi att det där var ju precis samma sak det som vi hade i högerledet. Och det vi har kommit fram till då det är att vänsterledet och högerledet är identiska för ekvationen. Vilket var precis det vi skulle visa.